släcka dels levnadsvanor, som Anna var inne på, för att förebygga och behandla sjukdom, men också ett projekt vi har vid KI som heter AIFKI, som är en sorts utredningskartläggningsprojekt. Och jag har ju bland annat jobbat då som ordförande i yrkesföreningen för fysisk aktivitet som ligger i Läkaresällskapet. Där vi har tagit fram FYSS och FAR. FYSS känner många till, intensiv och FAS, som handlar om hur man ska kunna ordinera levnadsvaneförändringar i fysisk aktivitet på ett evidensbaserat sätt. Och senast i Läkartidningen här bara för en månad sedan så lyfte en expertgrupp fram betydelsen av levnadsvanor i samband med covid-19. Och det nämndes ju också av Olle Petter här att rehabiliteringsberget som kommer är en sak, men även för att klara av en stresssituation i livet, vare sig den är en operation eller en infektion, så finns det med stor sannolikhet ett enormt värde av att vara preparerad fysiologiskt. Och där kommer levnadsvanorna in för att minska bördan och effekterna av en infektion till exempel. Så det är intressant att det här debatteras ganska intensivt just nu. Att levnadsvanorna spelar inte bara roll för de vanliga kroniska sjukdomarna, utan också för stressorer som kan komma farandes. Och levnadsvanorna som man brukar diskutera, det är ju de här klassiska, va? Tobaksbruk, riskbruk av alkohol, ohälsosamma matvanor, otillräcklig fysisk aktivitet. Sen finns det också sömn och stress och annat mer. Och det är väldigt mycket som pågår, kan man säga, vad gäller riktlinjer med mera. Men sen gäller det verkstaden som Anna var inne på i andra sammanhang. Och då är det så här att om man har ingen god hälsovana jämfört med om man har 5 goda hälsovanor, så kan man se här att om man är mellan 55 och 60 när risken för diabetes diagnos ökar, kan man säga, då är det så att om man ingen god hälsovana så är risken 3 gånger högre åtminstone än om man har alla goda hälsovanor. Så det här är ju ett exempel på den enorma betydelsen av att inte röka, att vara måttligt fysiskt aktiv, att ha ett högt fiberintag och så vidare. Så det är inga små siffror. Och sen har Anna pratat om koloncancer bland annat. Där finns också ett starkt samband direkt. Inte bara diabetes utan många andra sjukdomar. Och om man tittar på sekundär prevention så är det också intressant. Därför att personer som slutar röka börjar äta hälsosamt och motionera regelbundet efter en hjärthändelse, hjärtinfarkt eller motsvarande. Då har man en sänkt risk med ungefär 75% nästan 6 månader efter att få en ny hjärthändelse. Så det är extremt skyddande om man ändrar levnadsvanor efter en hjärthändelse. Så det här visar ju på kraften av något som då inte är farmakologiskt här, vilket ju i tillägg till detta minskar risken ytterligare. Intressant nog är det så här att upstate New York så är det vanligare att allmänläkare ägnar sig åt samtal om levnadsvanor väldigt mycket. De blå staplarna. Och i Sverige är det alltså väldigt ovanligt. Och då ska det ställas i kontrast till vad patienterna förväntar sig. Och patienterna säger, trots att de 85-90% vill ha ett samtal fast det är obehagligt, kan man säga. Då ser ni här i USA, matvanor, fysisk aktivitet, vikt, tobaksvanor och så. En enorm skillnad i andelen av samtalen som kan tänkas handla om det här. Eller antal patienter som har haft samtal om detta. Så det här ligger vi ju pyrt till, kan man säga. Och när det gäller forskning inom levnadsvanor och prevention i stort så behövs det betydligt mer forskning och implementering naturligtvis av både hur vi motiverar och samtal med patienter, framförallt efter kunskapsspridning. Vi vet väldigt mycket, men just kunskapen därom och förmågan att göra det och dessutom att göra det, det är några steg dit, kan man säga. Sen behövs det väldigt mycket kring implementering generellt av alla system som finns. Vi vet väldigt mycket. Och det är både att adressera faktorer som möjliggör eller hindrar. Dels är det ju kompetens, som man pekar på att folk känner sig osäkra och säger gå till sjukgymnasten eller gå ut och promenera i största allmänhet. Eller sluta röka på ditt och datt sättet. Va? Det behövs incitament på olika sätt så att man har betalningsströmmar och annat. Och det behövs förstås en tydligare organisation av det här för att det ska genomföras. Och det har man lyckats med Upstate New York exempelvis. Sen behövs det väldigt mycket mer forskning kring vad betyder förändrade levnadsvanor vid olika typer av sjukdomar. Egentligen de flesta sjukdomar, ska jag säga. Jag lyfter upp några här. Åldrandes sjukdomar, det är en vit fara och det kommer ju Mia säkert prata om ur ett perspektiv, nämligen demenssjukdomar. Inom psykiatrin där det exploderar nu med forskning kring fysisk aktivitet och sömnterapi och annat för att råda bot på eller lindra effekterna av psykiatriska sjukdomar.
cancer. Det ökar också raskt nu kan man säga, där cancerrehabiliteringsområdet framförallt vidgas snabbt. Sen då det här som jag nämnde inledningsvis, covid-19 och andra infektioner. Sen har jag inte nämnt de stora puckarna som egentligen är de kända, och det är hjärt-kärlsjukdom, metabolsjukdom, kardiometabolsjukdom, fetma, högt blodtryck, blodfettssjukdomar och så. Men de behövs det också mer på, men det vet det mesta ska jag säga. Inför operation är ett intressant område. Rökfri operation har funnits i kanske 10, 12, 15 år någonstans. Va? Och nu börjar ortopederna jobba med stark inför operation. Och det är ett intressant fält kan man säga, för att risken för hjärthändelser eller komplikationer och läketid och sånt tycks kunna påverkas. Sen finns det också alltid anledning att ha grundforskning för att förstå mekanismerna. Vad är det som gör att det blir så bra som det blir? Och vad är idealt i olika tillstånd till exempel? Typ av levnadsvanlig förändring som har störst effekt, låt säga. En hel del genetiska frågor och så. Och varför svarar vissa människor bättre på ett rökstopp än andra? Exempelvis. Sen så är det så att investeringar i prevention i regionerna är kanske max 3% av hela budgeten. Det är rätt lite i förhållande till värdet av det hälsoekonomiskt, vilket har räknats fram oändligt många gånger. Och forskningsfinansiärerna i oerhört lite utsträckning. Hjärt-lungfonden kommer nu med specialsatsning på grund av en direktdonation. Inte på grund av egen analys. Och det kan väl ha någon typ av effekt. På KI har vi startat ett nätverk som heter Lifestyle for Health. Där vi försöker att organisera och sammanföra forskare med olika ingångar i levnadsvanområdet. Och vi är väl ungefär 150 personer som är med i det här nätverket nu. Och vi har fått finansiering från två privata stiftelser. Återigen betydelsen av filantropi kan man säga. Som stödjer tillskapandet av detta. Och det här är exempel på områden som beforskas på KI i det här fältet. Då ser ni att det sveper över olika, många olika fält. Både sjukdomar och ingångar och kanske förstås levnadsvanor. Så att det är ett väldigt stort fält där det behövs mycket. Jag byter raskt bana och går till AI. Om ni inte har några frågor om levnadsvanor. Vi kan ta eventuella frågor slut om det finns tid. Artificiell intelligens som det talas väldigt, väldigt mycket om. Eller maskinintelligens och maskininlärning. Kan definieras på många olika sätt. Men det är förmågan hos datorprogram eller robotar att efterlita människors, framförallt människors naturliga intelligens. Och det är kognitiva funktioner som människan har, framförallt förmågan att lära sig saker på basis av tidigare erfarenheter, förstå naturligt språk, lösa problem, planera en sekvens av handlingar och generalisera. Och mycket av det här handlar om beslutsstöd för kliniker förstås slutändan. Det här projektet AI at KI, det är ett kartläggningsprojekt som syftar till att både implementera AI, inte bara PowerPoint-nivå och snacka om det, vilket ju görs ganska mycket kan vi säga. Utan få till en verkstad, säkerställa kontroll på etik och juridik som man nämnt tidigare, och det är vår strategi kan man säga i det här läget. Och vi vill förstå framtiden genom att kartlägga och förstå dagens kompetensnivå eller brist därpå, intresse generellt i forskarkretsar och hur långt man kommit i eventuell implementering. Och det finns ju två huvudkategorier av personer vi adresserar här. Det är ju sådana som leder kliniska verksamheter eller är forskargruppsledare och annat. Men också andra individer som är entusiastiska och intresserade och enskilda forskare. Och vi ska ha fortbildningsaktiviteter och inklusive KI:s ledning kring vad det här kan vara för någonting. Och ut i alla kategorier, inklusive studenter över tid. Det som då Magnus Boman, som är professor på KTH som står i mitten där. Han är anställd i KI 20% nu för att driva det här projektet 2 år inom det som är AI.se. Nationellt Vinnova-initiativ. Så det är KI:s insats här. Och han har ju varit professor på KTH i decennier i området och jobbat med medicinska projekt dessutom. Och han kartlägger då projekt för projekt var man ligger i mognadstrappan kan vi säga. Finns det en teknik? Använder man den? Tar man hjälp av experter för att verkligen kunna ta sig vidare? Har man säkrat expertis? Vet man vad tekniken kan göra? Och vad den kan göra för oss och gör man det så att säga. Så här är en kartläggning av ett stort antal grupper som vi håller på med. Och de stora andra gemensamma utmaningarna som vi tror kommer att vara bärande och avgörande är ju etiken för att AI kan gå snett. Det kan bli mycket bias, det kan bli problem hur man väljer ut, vem man beforskar och hur, vilka frågor som ställs och så. Och juridiken är hela tiden en utmaning. Och sen förstås tilliten till det hela. Vi tror i likhet med annars
kommentar där att det är väsentligt att akademin driver såna här saker tillsammans med sjukvården och att det inte är industriellt drivet bara. Därför att tilliten till KI eller regioner i landet och så är förhoppningsvis rimligt stor över tid. Snarare än att det kommer internationella jättar och så att säga samlar data och på basis av dem kommersialiserar. Och det är väldigt mycket budskap som finns. AI löser allt, vilket ju är definitivt helt fel. Och det är mycket hype. Så det gäller ju att vara rimlig i sina antaganden. Det område som har gått snabbast framåt är bildanalys. Kan man säga. Både inom radiologi, jag ska komma till det här tror jag. Inom radiologi, alltså röntgen, dator, tomografi, magnetkamera och patologi. Det finns standardiserad och strukturerad data och man vet vad man håller på att titta på, kan man säga. Däremot så är det ett problem med dagens journalsystem. Det saknar i princip all meningsfull struktur. Det är en bristfällig standardisering, både tekniskt och semantiskt. Och dessutom saknas interoperabilitet och kompatibilitet med andra system som har viktiga data i sig. Vare sig det gäller inom en region, eller om det gäller nationella kvalitetsregister, eller ännu mer så, tvärs över regioner, eller gränser till omsorg och så. Och det behövs därför en standard som sätts på olika sätt av statliga myndigheter, kan man lugnt säga. Och det här är en rapport från Socialstyrelsen från förra året, att kunna följa patientens väg genom vården. Och det lyfter fram ett antal saker, jag vill gå in på dem, jag antar att de här bilderna kan delas sen. Ja. Och det viktigaste här är att det behövs överenskommen struktur med standarder på olika sätt. Annars är det här kört. Det krävs väldigt mycket arbete på standarder. Och det pågår, men det är inte tillräckligt fart. Och det finns en grupp av 9 regioner som är medelstora, kan man säga, som har gått samman för att upphandla, och de skriver i sin kravlista så att det måste vara strukturerat, det måste vara enkelt att använda för användaren förstås, men vi sitter i andra änden, vi vill ha forskningsoutput förstås, men även ingången måste ju vara enkel. Och Helge Brandberg kommer prata om ett system som vi som KI äger, som syftar till att sätta patienten i arbete och få ofiltrerad insamling utav patientdata, kan vi säga, får du berätta mer om sen. Och där stannar jag.